om den slutliga dom som kommer idag i det så kallade Karlamarksmålet. Kaj Linna dömdes till 13 års fängelse för mordet i Karlamark mot sitt nekande. Ja, han beviljades resning 2016 och om några timmar så får vi veta om Kaj Linna frias helt eller inte. Kaj har varit på fri fot sedan den 30 maj och nu är han med oss på FaceTime. God morgon Kaj, hur känns det en sån här dag då? Nej, det känns som vanligt. Jag är inte särskilt nervös idag faktiskt. Vad tror du att det kommer bli för dom? Vad har du och din advokat pratat om? Ja, vi är helt övertygade om att det blir en friande dom. Men är det inte, om det nu skulle bli det, är det inte en stor dag ändå? Det är 13 års lång kamp för din upprättelse. Jo, självklart, men det finns ju olika etapper och det här är inte det största dagen för mig. Det var när jag fick resning som var det största och sen när jag blev frisläppt naturligtvis. Men det här är lite mer som en kanslidom ska jag vilja. Ja. Hur har livet varit då sedan den 30 maj? Ja, det har varit väldigt omtumlande. Full fart varenda dag. Är det, mycket att göra. Är det svårt att hitta vardagen igen i det fria livet? Nej, svårt. Det är roligt. Vad har du käkat? Ja, bara nyttig och god mat kan jag säga. Så, vad har du märkt att du har saknat mest när du har suttit inne i 13 år? Att umgås med folk, alltså med människor. Det, alltså skillnaden mot fängelset är ju milsvidd. Alltså. Mm. Nu har inte det här slutgiltiga beskedet kommit ännu, men vi tror ju alla ungefär vad det kommer att handla om. Men jag träffade ju dig inne på anstalten för något år sedan och då... Du har ju varit så tydlig med att du har inte tagit en permission, inte gått med på några lättnader på något sätt. Har det varit värt det? Ja, det var nödvändigt. Så självklart har det varit värt det också. Men det har varit jobbigt, det kan jag säga. Mm. Har du en gräddtårta i kylen beredd? Nej, det blir något gott, men jag tror inte det blir någon sliskig tårta. Känner folk igen dig på stan nu? Ja, faktiskt. Vad säger de då? Nej, de kommer bara fram spontant och ta hand och grattar och krama. Så det är skitkul. Alltså. Mm. Säger de, nu när du kommer få så mycket skadestånd så har jag ett litet förslag till dig. Det finns de också. Ja. Håll hårt i pengarna, Kaj, om de kommer så småningom. Vad skulle vara när domen meddelas senare idag? Vi är nere i Kalmar, jag och min advokat och sitter och käkar en lunch. Mm. Mm. Vi tar del av domen också och vi önskar dig en trevlig dag, Kaj. Tack så mycket.